Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Så, då säger jag att det är vittnesförhör med Anne Kilgren och det är försvaret som har begärt det, så advokaten Rönnbäck får inleda. Varsågod. Tack. Ja, vill du berätta om din utbildning och dina yrkeserfarenheter? Jag är i botten, har jag en fil. LIS inom biokemi som jag fick då 91. Och jag har jobbat 9 år på SKL som det hette tidigare, NFC numera. Från 92 till 2001. Där har jag arbetat på biologiavdelningen. Till att börja med så jobbar jag med metodutveckling av den standard DNA-metodik man idag använder. Så jag har varit handläggare för DNA-ärenden där. Och jag har varit projektledare för DNA-registret och även ansvarig för den grupp som arbetade med DNA-registret på biologienheten. Och sen från 2001 så är jag en av grundarna i Dynamic Code och numera vd där. Och vad gör ni där? Ja, Dynamic Code är ett laboratorium i Linköping som gör olika typer av DNA-analyser. Grundarna har sin bakgrund ifrån just SKL eller NFC samt Rättsmedicinalverket och Rättsgenetiska. Vi gör dels forensiska DNA-analyser. Och då kan det vara på uppdrag av andra forensiska laboratorier, från polis, från privata företag. Vi gör också faderskapsbestämning till kommuner här i Sverige. Och även släktskapsanalyser till Migrationsverket, till exempel norska Migrationsverket. Och förutom det så gör vi också olika typer av hälsoanalyser baserat på DNA-metodik. Där man hämtar sitt svar på vår webb och samtidigt kommer i kontakt med en läkare direkt online då för att kunna få ett e-recept och så baserat på våra testsvar. Ja. Gör ni någonting på uppdrag åt NFC någon gång? Ja, det har vi gjort och det gör vi också om vi blir tillfrågade och kan hjälpa till så att säga. Vi har också som specialitet att kunna göra forensiska DNA-analyser på olika djurarter. Så det har också varit fokus på den typen av frågeställningar när vi har fått uppdrag från SKL eller NFC primärt. Ja. Då tänkte jag fråga om du kan försöka förklara för oss vad DNA är och vad som är viktigt i de här frågorna med DNA. Ja, DNA är ju vårt arvsanlag, arvsmassa. När man ska göra en DNA-analys i sådana här sammanhang, forensiska sammanhang så att säga, så är det väldigt viktigt att man säkerställer att man har en sån labblogistik, forensisk labblogistik, att man minskar risken att det ska bli något felaktigt provsvar här då. Det jag menar här är att man gör analyser i olika rum, har olika rockar och skydd för mun och så vidare kopplat till de rummen. Man undersöker spårmaterial i en linje, processlinje, och jämförelsematerial i en annan. Man har två personer som granskar alla viktiga provöverföringar för att minska risk för provförväxling. Och man har olika kontroller med i olika steg för att se att reagens och material fungerar bra då. Ja. Ja. Är det någonting som du kan förklara för oss också kanske om standard-DNA och det här low copy number? Generellt då för båda de här metodikerna så en DNA-analys är egentligen 5 olika steg. Först så måste man göra en DNA-extraktion och få ut själva DNA från det biologiska materialet. Sen
behöver man oftast göra en kvantifiering av DNA. Det tredje steget är att man gör en amplifiering, en typ av kopiering av just det DNA man vill mäta på för att kunna få tillräcklig mängd att mäta. Det fjärde steget är att detektera den mätbara mängden. Och det femte steget är sen att utvärdera och bedöma bevisvärdet av det här DNA. Och det tredje steget som jag pratar om här, kopieringssteget här, där kan man göra olika val. Antingen väljer man en standard DNA-metodik eller den här specialmetodiken, LCN kallas den, low copy number. Och skillnaden är egentligen hur stor mängd DNA, hur många celler som behövs för att det ska bli en godkänd DNA-profil. För standard DNA-metodiken behövs större mängder celler och DNA för att kunna få en godkänd DNA-profil. Däremot för den här low copy number, LCN-metodiken, där behövs väldigt små mängder DNA och celler för att man har godkänt en DNA-profil. Ja. Hur starkt är LCN om man jämför med standard-DNA? Det som är den främsta skillnaden mellan de här metodikerna, det är egentligen att LCN är det större risk att man kan mäta en kontamination än att det är just det DNA som spåret så att säga kommer ifrån. Och det beror just på att det är väldigt små mängder celler som man kan få en godkänd profil med LCN. Till skillnad mot standard-DNA-metodiken där det kräver relativt sett många celler för att så att säga godkänna en DNA-profil och kunna mäta och se det här DNA då. Mm. Och då kom vi in på kontaminering. Vad kan du säga om det allmänt? Ja, alltså det är ju återigen då för den här standardmetodiken för DNA-analys. Den är inte alls lika känslig under förutsättning att polisen använder sina vanliga rutiner och laboratoriet använder sina forensiska labblogistikrutiner, så är risken liten att det kan ske en kontamination för när man använder standard-DNA-metodiken. Däremot för LCN så är ju risken då mycket större för att det kan komma från en kontamination. Och därför så är det väldigt viktigt att man dels har hanterar materialen efter speciella säkra rutiner när man ska spårsäkra från en brottsplats. Att man också dokumenterar hur man har tagit, vem har tagit materialet, förvarat och transporterat och så vidare. Så att det är större risk att någonting kan så att säga bli kontaminerat. Det är skillnad. Därmed så är det viktigt att bedöma att det kan vara skillnad i bevisvärdering med de här två metodikerna. Ja. Kan du säga någonting om det här med elimineringsbas? Ja, för den här LCN-metodiken då, så brukar man använda elimineringsdatabaser. Och då är det att man lägger in DNA-profiler från de personer som hanterar materialet och spåren. Det kan vara DNA-profiler från poliser, labbpersonal. Det kan vara städpersonal på laboratoriet. Det kan också vara den personal som har tillverkat spårsäkringsmaterial som man använder av polis och laboratoriet. Och det är just för att kunna då jämföra mot den här databasen och eliminera att det skulle kunna vara någon kontamination från de som normalt hanterar materialen. Mm. Kan du säga någonting om avsiktlig kontaminering? Avsiktlig kontaminering, för att kunna göra det så
måste man ju ha tillgång på av den här kroppsvätskan som man kontaminerar med. Om det är blod eller annat sekret man pratar om här. Man måste ju ha tillgång av det. Crimecrime.se. Och ha möjlighet att då kunna avsätta det på en brottsplats. Då måste man också ha tillgång till att komma till en brottsplats. Och man måste kunna avsätta en sån mängd av kroppsvätska då, så att man kan mäta det med i så fall en standardmetodik, om man säger. Ja. Kan du säga någonting om bevisvärde för blandbilder? Ja, generellt sett så brukar det bli lägre bevisvärde än när det är rena DNA-profiler. Och det är just att det kommer ju DNA från flera personer. Och då måste man göra antaganden. Hur många personer kan ha avsatt det här och så vidare. Mm. Generellt sett så kan jag säga att det brukar vara lägre bevisvärde för blandbilder. Mm. Men det beror precis på hur den ser ut. Ibland kan det finnas en majoritet av DNA och då kan man tydligare läsa ut en ren profil. Och det finns ett mindre inslag av en blandbild. Kan man tidsbestämma DNA? Nej, inte mig veterligen kan man egentligen göra det. Är det viktigt hur det avsätts? Viktigt för vad? Ja, för att kunna... Ja, det jag tänker, du kanske kan säga någonting om hur det är. Vi kan komma in på det då, som jag tänkte komma in på senare. Jag tänkte mer allmänt. Men... Ja, förstod vittnet fråga. Jag fattar inte riktigt. Nej, jag förstår inte riktigt. Nej, men då kan jag försöka komma in på det jag hade tänkt mig. Jag säger så här, vad är det för betydelse av kontakter med beställaren? Information, vad har det för betydelse för er i vad ni ska göra? Vi börjar med det, så kommer vi vidare på själva det här fallet. Vad ni ska göra? Alltså de som gör undersökningar. Ja, SKL eller NFC? Ja, SKL tidigare, NFC nu. Och när man gör undersökningar på andra laboratorier. Hur är det med, vad är viktigt med beställarkompetens till exempel? Ja, alltså vi får ju, när vi får en beställning för en sån här forensisk DNA-analys, då måste vi ju först och främst få reda på vad är det för frågeställning, vad är det vi ska göra här då? Jag vet inte riktigt om jag förstår frågan. Ja, men du fortsätter att förklara vad det är de gör på NFC när de får in en beställning och hur viktig beställningen är. Ja. Nu kan jag uttala mig, det var 15 år sedan jag jobbade på SKL. Mm. Så exakt hur de har gjort här på NFC nu, det bör ju de uttala sig om. Mm. Men när vi får en beställning på Dynamic Code nu då... Ja. Så när vi får in ett sånt här ärende, då tar ju vi så att säga ansvaret för de här materialen och de undersökningar vi ska göra när vi har fått in det till laboratoriet. Mm. Och ansvaret för hur materialet är hanterat innan det kommer till vårt laboratorium, det står ju då liksom beställaren för då. Mm. Och sen behöver vi veta om vilka plagg ska vi undersöka. Och ska vi, ibland kan det vara en öppen fråga, leta biologiskt material. Och då får man leta efter blod, sperma, sekret eller vad det kan vara, mm, så att säga. Okej. Hur är det med DNA? Kan det överföras till exempel från kläder till saker eller från saker till kläder? Ja, det beror ju precis på hur den här kroppsvätskan är beskaffad. Det är ju så att säga en kroppsvätska och DNA som behöver föras över då. Om det här, i vilken fas det är det? Är det ett
blod- eller spermamaterial och det dessutom är i liksom flytande form, om man säger, då kan det förstås överföras till ett annat material. Ja. Hur pass viktigt är det med dokumentation? Från den som sänder in sig till NFC då? Alltså det är ju väldigt viktigt. För eftersom man då ibland använder sig av den här LCN-metodiken också, så är det extra viktigt att när man säkrar materialet på brottsplatsen, att man gör det här väldigt, med väldigt strikta rutiner och att man dokumenterar det här väldigt väl. Hur är materialet säkrat, av vem, när, hur är det förvarat, transporten, och att det här dokumenteras väl, för man vet ju heller inte vilken typ av metodik man kan behöva använda sig av när man undersöker de här materialen sen när det väl har kommit till laboratoriet. Så man måste ta, så att säga, ta höjd för att man kan komma behöva använda sig av den här specialanalysen också då. Mm. Mm. Hur är det om en brottsplats är en misstänkt persons arbetsplats eller en eventuell brottsplats, är det? Är det någon risk för kontamination då? Ja, det beror ju precis på, det är en hypotetisk fråga, det är precis på hur den arbetsplatsen och den, det förhållandet, hur det har varit. Mm. Mm. Precis. Om man tänker sig att en person arbetar mycket i ett utrymme, en kroppsarbete. Vänta tills de här, hon är, det var tolken som fick solen rött. Ja. Ja, om en kroppsarbetare till exempel arbetar uteslutande i stor omfattning, ska jag säga, i ett visst område, en viss plats, ett rum kan vi säga, eller ett större rum, eller som här en lada. Är det någon risk att den personens DNA kan kontamineras? Eller att man kan anse brotts den här platsen där personen jobbar som, att det är risk för att hans DNA, ponera att han är oskyldig, att det ändå kommer på några saker eller någon person? Ja, det är ju en väldigt hypotetisk fråga, ja. Men det hänger ju precis på om det har hänt någonting, om personen i fråga har släppt ifrån sig någon kroppsvätska då i så fall. Och vilken form den är i, om den kommer i kontakt med material och så då. Ja. Om man tänker sig att en person släpas på sig ett golv eller ett jordgolv där en person som arbetar har avsatt DNA, skulle det kunna bli så att den personen som arbetar där får sitt DNA på den som släpas, kläder, kropp eller saker? Du menar om personen i fråga har blött där? Ja, blött kan vi säga. Ja. Alltså, återigen så är ju, det beror precis på om det då finns tillräcklig mängd blod och dess beskaffenhet för att om det ska kunna avsätta sig på något annat som släpas på ytan helt enkelt. Om det finns sperma till exempel i ett utrymme och att, ja, det är, skulle det kunna säga, vara någonting som kroppsvätska är ju ändå någonting fysiskt som beroende på om det är flytande form eller fast form och om det är fukt och så vidare. Det är klart det går att avsätta det på annat. Ja, vi försöker gå in lite mer på det här fallet då. Har du har tittat på utredningarna från NFC. Är det någonting särskilt du har reagerat på? Ja, alltså som helhet i det här ärendet så har jag reagerat på att det finns då material ifrån misstänkta, klädesplagg och liknande. Och
Jag har förstått att offret i det här ärendet har också blött. Det finns blod säkrat på hennes kropp, på händer, handleder, nagelskrap, bröst och så vidare. Så att det jag tycker, det jag reagerar lite på som hade varit bra, tycker jag, i det här ärendet, det var att man letat efter offrets blod på misstänktas kläder. Yeah. Och jag har noterat att till exempel då från misstänkt Nessius Belevicius, ursäkta uttalet här då. Ja, det går bra. Så hade man vid avvisitering undersökt hans kalsonger G219 på NFC. Men sen hade man också skickat in de mjukisbyxorna som han hade på sig vid avvisiteringen, G221. Och där finns det noterat på NFCs utlåtande att man enligt överenskommelse med uppdragsgivaren inte ens har undersökt de mjukisbyxorna G221. Och jag har noterat i dokumentationen att det finns fler plagg ifrån bostaden, någon tvättlåda och liknande, så att jag får uppfattningen här då i alla fall att det finns ju klädesplagg från samtliga misstänkta. Och det jag reagerar på är att man inte har letat efter offrets blod på de klädesplaggen då, som kan vara relevanta här. Jag har en fråga om den här, det finns ju fläck med blod från min klient ner just på offrets byxor. Man ser det ju lite på en bild där, att det ser lite blodigt ut på ett ställe. Fläck tror jag det är på den bilden av byxorna. Och då undrar jag, skulle det här kunna vara så att det var flickans blod som hade kombinerats med någonting annat? Det står ju att det är just blod, men om det kommer någon typ av någonting från en person på något sätt på en blodfläck från offret, vad kan man säga om det? Blir väl någon typ av blandbild i sig där? Ja, alltså på de här jeansen du pratar om, G018. Ja, just det. Ja. Då kan jag se där då att det fanns en blodfläck G där det är extremt starkt att det här blodet kommer från Nerechus Belevicius. Och det är ingen blandbild. Sen fanns det till exempel en annan fläck H där man också påvisade blod, och det kommer ifrån Lisa Holm. Ingen blandbild heller då. Sen så att det finns en fläck då, F, där man påvisade blod, och det är en blandning av minst två personer, och det är extremt starkt att huvuddelen av DNA kommer från Nerechus Belevicius, och om man bortser från om det kommer från nära släkting. Och det talar för att en mindre del kommer från Lisa Holm. Så på det här plagget finns både så att säga rena blodfläckar från en person, och sen så finns det också fläckar från som är blandning. Ja. Och nu förstår jag, vilken slutsats drar man av det? Ja, vad är din fråga där egentligen? För att i en blandbild, är din fråga egentligen att man, kan man säga från vem har blodet kommit om det är en blandbild? Ja. Och i en blandbild där man har påvisat blod och sen att det finns DNA från flera personer, då kan man ju egentligen inte uttala sig om att i just den blandbilden från vem av de personerna kommer just blodet. Det kan ju komma från just den här blandbilden från båda två, eller det kan komma från en eller den andra. Och det kan ju vara något annat sekret DNA som också finns där då. Ja. Om det inte är blod. Och sen är det ju så att man har sagt från NFC att man har
inte hittat någon okänd profil i vissa sammanhang. Hur kan man förklara det här? Vad betyder det egentligen? Ja, alltså det är ju att man har ju gjort flera olika DNA-analyser, fått fram flera olika DNA-profiler. Men alla de DNA-profiler man har identifierat och fått fram, de har man kunnat koppla då till de jämförelsematerialen som finns i ärendet, offret och de misstänkta här. Och man har inte hittat någon DNA-profil från någon liksom okänd person, okänd i ärendet så att säga. Så. Och vad betyder det? Betyder det att det inte kan vara någon annan som har varit på plagget eller så vidare? Alltså det betyder egentligen att det man har undersökt så har man inte kunnat hitta någon DNA-profil från någon annan individ. Men man kan ju förstås inte veta det som man inte har undersökt. Nej. Och vad kan man säga om det? Vet man hur pass många besudlingar man har undersökt till exempel? Ja, det finns ju redovisat ganska väl i protokollen från NFC hur många besudlingar man har undersökt och så. Har man betyder det? Hur är det om det finns ju vissa, vi säger till exempel byxa, jeansbyxa, där har vi vissa resultat. Kan det vara andra besudlingar som inte är undersökta? Som inte, där man kunde hitta någonting med det. Det här måste man ju också då ställa frågan direkt till NFC i de enskilda fallen. Mm. Hur har man undersökt just det här plagget? Ja. Men visst är det så att man kan ha liksom olika nivåer på det här. Att man undersöker vissa besudlingar först för att se om den DNA-analys av de besudlingar man har gjort räcker för att få fram ett bevisvärde i målet. Det här beror ju precis på vilket mål och vilket ärende det gäller. Hur mycket DNA-analys man behöver göra. Alla fläckar eller bara några enstaka. Har du funnit någon dokumentation som du tycker är godtagbar över hur man har förvarat materialet? Nej, nu är inte jag riktigt rätt person att bedöma all dokumentation från polis och hur man har tagit hand material och så. Det finns andra experter som är betydligt bättre på just det. Det jag har reagerat på, som jag hade önskat varit ännu bättre i dokumentationen, det är hur man har förvarat materialen och hur man har transporterat materialen. Men sen tycker jag också det skulle tydliggöras bättre i polisens protokoll om, för just bevisvärdet, har man fått fram det här DNA-resultatet baserat på en standard-DNA-metodik eller är det med hjälp av en sån här low copy number, LCM-metodik, eftersom man måste ta hänsyn till det i bevisvärderingen här då, eftersom det är högre risk med kontamination för just LCM då. Så det är sånt som jag tycker skulle behöva vara bättre i dokumentationen då. Någonting annat som du har tänkt om utredningen när du har läst den? Nej, ja, alltså jag ser ju att det är väldigt mycket gjort i utredningen, mycket analyser gjorda, mycket säkerhet och så. Men som jag sa tidigare här då, det jag reagerar på som jag hade önskat att man också hade gjort, som jag tycker är lite konstigt att man inte har gjort, och det är faktiskt att leta efter offrets blod på de misstänkta och misstänktas kläder. Jag vet att det är väldigt viktigt för dig. Ja, det är en ganska självklarhet, men jag vill ändå fråga, hur pass kan ett laboratorium ta ansvar för hur materialet har hanterats innan det kommer in till laboratoriet? Ja,
policyn vi har på Dynamic Code i alla fall att vi kan först ta ansvar för materialet när vi får tillgång till det, när det har kommit till laboratoriet. Jag vet inte om det är utanför ditt område, men i det här fallet är det så att skor är inte undersökta på undersidan, alltså jag tänker inte på skoavtryck så, utan var skorna har varit senast. Och byxor är inte undersökta som är smutsiga. Varför, varifrån den smutsen kommer? För det, ja. Vad kan du säga om det? Kunde man hitta någonting intressant om man hade gjort de två typerna av undersökningar som jag... Ja, det är ju inte mitt ansvarsområde om man så att säga kan undersöka smutsen här, utan det är ju kring biologiskt material och DNA då. Och det är klart man kan undersöka de här skorna som du nämner, om det förekommer några kroppsvätskor och biologiskt material också förstås. Både ovansida och undersida då. Absolut. Mm. Sen undrar jag vad du kan säga om det här att det finns DNA från Nelius hustru på offrets trosor. Det jag kan läsa ut då är ju att det är också standard-DNA-metodiken. Och att det är en blandbilds-DNA där huvuddelen överensstämmer med Lisa Holm. Och att resultatet starkt överensstämmer då med Irina Bilevicius i den mindre delen av DNA där. Och att DNA kommer inte från Nelius Bilevicius och ingen blod eller sperma påvisas på trosan. Det är vad jag kan läsa ut av det, helt enkelt. Ja. Ja, men då var jag egentligen färdig med mina frågor. Jag undrar om du har något du vill tillägga som är viktigt i det här målet. Nej, inte mer än det. Ja, tack. Åklagaren, varsågod. Ja, tack. Ja, du sa ju här, och det är ganska självklart, det var 15 år sedan du jobbade på SKL som heter då. Precis. Och du kan inte uttala dig om hur NFC jobbar idag. Nej. Och du har inte mängder och typ av analyser och så som NFC har gjort i det här fallet. Mer än det som framgår av protokollet. Hur menar du då? Ja, alltså hur stora mängder det har varit vid de här, om man har använt LCN-analysen eller den standardanalysen. Det finns ju också, så att säga, i ärendet här, då framgår det ju från rapporterna från NFC när man har använt sig av standardmetodiken. Precis. Kontra LCN. Mm. Men hur stora mängder har varit i de här olika skedena? Det har inte du tänkt. Du menar själva besudlingarna, hur mycket DNA det har varit i respektive? Nej, det framgår inte av protokollen. Och det här som du var inne på lite grann, forensisk labblogistik. Hade ni en sån fungerande då när du jobbade där? Ja, för standard-DNA-analysmetodik använde vi oss av då när jag jobbade på SKL som det hette då. Absolut. Har du någon anledning att tro att det skulle ha blivit sämre sen du slutade? Nej, jag hoppas att det har blivit ännu bättre då eftersom vi ställer högre krav på just LCN, specialanalysen som man också använder sig av numera. Precis. På SKL. Och det var det jag skulle komma till. Du säger då att det är större risk för kontaminering här vid LCN. Och vet du att det är så nu idag hos NFC nu idag? Alltså LCN är ett generellt begrepp för alla forensiska laboratorier. Och syftet, när tar man så att säga till LCN? I första hand så försöker man alltid använda sig av standard-DNA-metodiken. Och då krävs det så att säga mer DNA, mer celler för att kunna få godkända DNA-profiler där. Men det har starkare så att säga bevisvärde eftersom det är betydligt mindre risk för kontaminationer här. Och
så är det så att olika forensiska laboratorier verkar ha satt olika gränser här. Hur många celler behövs för att få en godkänd standard-DNA-metodik. En profil från en standard-DNA-metodik. Kontra hur många celler krävs för en low copy number DNA-metodik. Jag läste i en publikation som SLU hade gjort ihop med NFC. Nu får du se vad SLU, vad är det? Statens lantbruksuniversitet. Ah, ja. Ja. Då ska vi se här. De Grius från 2011. Och då anger man att man på NFC då använder gränser som för att godkänna en standard-DNA-profil så krävs det cirka 0,4 nanogram. 0,4 nanogram. Vilket motsvarar cirka 70 celler. Och sen för den här LCN-metodiken så angav man 0,06. Vilket är en 10 celler. Så att det är skillnad där i mängd i alla fall. Men som sagt, va, olika forensiska labb har olika gränser här. Ja. Nej, alltså att jag frågar på det här sättet, det är bara för att vi har hört Helena Eriksson då, som är ansvarig för den här utredningen på NFC. Då. Hon säger ju precis tvärt emot dig då, att det är ingen större risk vid en sån här LCN-analys. I varje fall som jag tolkar den, eftersom man kör proven så många gånger då. Mm. Det är sant att man kör provet väldigt många gånger och det är viktigt att man utvärderar resultatet från alla dessa körningar samtidigt. Men det är allmänt känt att det är svårare att utvärdera LCN. För att när det är små volymer, små mängder, då kan det bli så att säga stokastiska variationer i en enskild analys. Man måste köra flera för att sammanväga. Och man syftet att ta till och använda LCN är just att man ska kunna få fram DNA-profiler baserat på väldigt små mängder DNA. Men då finns det alltid en risk att det kan vara en kontamination som man faktiskt har detekterat beroende på hur materialet har hanterats innan det också kommer till labb. Det är precis, viktigt. Det är ju naturligtvis jätteviktigt. Ja. Ja. Och det vet ju inte du heller hur det var i det här fallet. Nej. Nej. Du sen funderar på, du har ju synpunkter här på vad vi har analyserat och inte analyserat, men det är 200 material som är inskickade till NFC då, och det är 130 prov som är tagna. Vad är din uppfattning om det? Är det mycket eller lite? Är det stor eller liten utredning? Eller vad tycker du? Alltså det är mycket material och det är mycket prover analyserade. Där, så bedömer jag det. Men jag vill fortfarande hävda att det finns vissa material som jag tycker är lite underligt att man inte har undersökt, som jag sagt tidigare här då, att man inte letar efter offrets blod på de misstänkta klädesplaggen. Ja, det är din uppfattning. Ja. Ja, tack. Mm. Då ska vi ha målsägande beträdet har några frågor till vittnet. Ja, tack. Jag tänkte fråga utifrån din erfarenhet för sig som ligger några år tillbaka, men kan man helt allmänt säga att på din tid att det slarvades på SKL? Nej. För, ursäkta, jag fick en lapp. Kan du ställa frågan igen? Jo, utifrån din erfarenhet kan du säga att det slarvades på din tid på SKL? Nej, det är inte min uppfattning. Nej. Och då har någon skäl att misstänka att det skulle ha ändrats nu när det är NFC? Nej, jag ifrågasätter inte den analys som man har gjort på NFC. Men det jag ifrågasatte var egentligen varför man inte har undersökt det här materialet som man sagt tidigare. Då, okay. Vi kommer till den frågan strax. Ja. Jag skulle också vilja fråga dig, när vi pratar DNA, då är precis som du säger att då pratar vi, när man undersöker sådana här sammanhang, då är det besudlingar. Mm. Och det kan vara blod, det kan vara sperma, det kan kanske vara spott, saliv. Ja. Kan det vara också svett?
Alltså för den här standard-DNA-metodiken så vet jag att vi gjorde en studie kring just svett. Och det är svårt att kunna se svett när vi pratar om standard-DNA-metodiken. Okay. Men då kan vi ta de andra till. Och ska det då, när det är så att säga avsatt, är det då våta avsättningar vi pratar om? Ja, alltså det här... Jag kan egentligen bara uttala mig att det är ju något fysiska kroppsvätskor, och det är klart, är det flytande så är det ju lättare att så att säga avsätta det på någonting annat än om det är torkat. Precis. Ja. Och då var jag inne på det här med svett. Om vi nu säger att det är en person som normalt sett inte har handsvett eller så, och så tar prime.se. Utan nu att ha sperma på händerna eller saliv på händerna eller blod på händerna. Avsättningar då? Ifrån... Ja, återigen, de studier vi gjorde då kring svett, och då pratade jag om standard-DNA-metodiken. Då var det inte stor risk att man avsätter DNA. Man fick liksom inte med sig tillräcklig mängd för att det skulle bli en godkänd DNA-metodik. Okay. För standard-DNA-metodiken. Okej. Okay. Ja, men däremot för den här special... Precis. FCN. Men om vi då håller oss till det som är känt, det vill säga blod, sperma, saliv. Ja. Om man inte har det på händerna också, ta i en annan människa, skaka hand till exempel, avsätts DNA då, bortsett ifrån svett nu. Ja, och du sa att man hade inte blod och sperma eller saliv. Nej, precis, det var så. Nej, om man inte har det på händerna så, och som jag svarade på nyss då, att svett egentligen precis, inte. Precis. Mm. Nej, så att då blir det ingenting. Finns det ingenting att... Inte för standard inom metodiken. Ja, okay. Och då kommer vi till det här som lite grann din då käpphäst här, att man skulle leta lite mer. Hur är det då? Kan man tvätta bort DNA i en tvättmaskin? Ja, då pratar vi blod, sperma, saliv igen. Ja, det kan man. Nu måste man alltid undersöka det här från fall till fall, för att ibland finns det också kvar biologiskt material efter en tvätt. Det går inte att svara så generellt, utan man måste egentligen undersöka materialet. Okay. Mm. Och det här med avslutningsvis nu kontaminering, om man nu tar i det här fallet då, att en kontaminering ifrån den då tilltalade till Lisa Holms då kläder, då måste det ha funnits någon DNA då av den här sorten då som har kommit i kontakt med de här kläderna. Kan det ske via kontaminering, så att säga, torkat blod, torkat sperma, torkat saliv? Ja, som sagt, det är klart, de här kroppsvätskorna liksom, det är ju en mobil fas så att säga. Har man det i tillräcklig mängd så man kan avsiktligt kontaminera, då måste man ha tillgång med en sån mängd för att kunna avsätta det, och man måste ha tillgång till att de här klädesplaggen för att kunna avsätta det och så vidare. Mm. Och om vi då pratar oavsiktlig kontaminering som skulle kunna hända, då har man tagit på något sätt kommit i kontakt med varandra, saker ifrån den tilltalade, saker ifrån Lisa har på något sätt kommit i kontakt med varandra. Ja, alltså min erfarenhet är ju att den vanliga rutinen hos polisen när man säkrar spår här, det är ju förstås väldigt viktigt att man hanterar målsägarens material för sig och misstänktas material för sig, så att man inte packar ihop det igen och samma så det ligger emot varandra och så vidare. Precis. Det är förstås väldigt viktigt även för standard-DNA-metodiken så att säga. Mm. Men det är vad jag känner till vanliga rutiner här då. Så följer man det bara man inte lägger ihop det här materialet så är det ju ingen risk för standard-DNA-metodiken. Och
Jag utgår då från att på NMC och på din tid SKL, ja, då höll man det här isär också. Absolut. Mm. Ja, tack. Mm. Jag måste bara fråga. Du ser att det är skillnad i bevisvärde när man använder den här standardmetodiken och när man använder LCN-metodiken. Ja. Och då är min fråga, en plus 4 enligt standardmetodiken, menar du att den är värd mer än en plus 4 enligt LCN-metodiken, eller är det Nej. Redan beaktat? Jag menar så här att man måste beakta ännu mer att det inte har blivit, att det inte är någon kontamination man egentligen mäter på, att det är ett DNA från en annan källa än det som spåret egentligen utgör av. Okay. Sig av. Mm. Okay. Jag tror jag förstår då. Ja. Mm. Ja. Ja, jag hade en fråga. Jag hängde nog inte riktigt med på en sak här. Du säger att Lisa Holm har blött mycket, eller jag vet inte hur du sa något, att det finns blod och sådär. Vad grundar du det på? Om det är mycket eller lite, det har jag aldrig sagt. Nej. Det vet jag inte. Men jag har bara kunnat konstatera i materialet att man har påvisat hennes blod både på handleder S122, S143, handryggen vänster S141, bröstet S144 och i nagelskrap S82 och S83. Och sen även på klädesplagg som hon ska ha på sig då. Någon BH, G022, jeansbyxorna. Ursäkta, vad står det där? Att det fanns... målsägaren hade en BH på sig. G022 har jag antecknat här. Där tror jag att det också fanns blod från Lisa Holm här, har jag antecknat. Aha, okay. Ja. Nej, men hon hade ju nämligen inga skador direkt, utan det är mycket likvätska, ja. Och hon har ju legat 5 år innan. Alltså, så det är ju väldigt mycket hennes egna DNA som finns. Där då kanske man inte heller kan gå vidare. Ja, vi släpper det. Mm. Ja, en fråga där. Ja, varsågod. Följdfråga, påklagarens fråga. Det här som du har noterat med skador och blod på henne. Jag tolkade det som att du menade att man kunde leta efter det på crimecrime.se. Klädesplagg. Ja, det var det som var poängen. Ja, det är det jag menar. Då är förhöret avslutat.